Jag ska lösa den här olikheten. Det här x i kvadrat minus 3x ska vara mindre än 0. Och den här kurvan då beskriver x uppöjt till 2 minus 3x. Och mindre än 0 då får du en horisontell linje här då vid x-axeln. Och mindre än 0 det är ju kurvan i det här området. Så det jag har här då är att x-värdet ska vara större än 0. Så x ska vara större än 0 men mindre än 3. Så här har vi intervallet.